Volym, det är ju någonting som den som lyssnar sätter. Man kan ha det högt eller lägre eller någonstans mitt emellan. Men volym är ju för den som lyssnar. Det ska man inte blanda ihop med begreppet inspelningsnivå. Alltså nivåer är sånt man sätter för den som spelar in någonting. Och där vill du ha samma nivå som alla andra som spelar in någonting. Eftersom du vill ju inte att den som lyssnar på dig ska behöva justera sin volym. Helt plötsligt att du pratar för högt eller att det låter som att du pratar väldigt lågt. Utan du vill ju att den personen ska kunna lyssna. Precis som när man lyssnar på radio så ska man inte behöva justera volymen hela tiden. Så därför pratar man om en nivå så att man ska hitta rätt nivå vid sin inspelning. Och det ska jag visa dig nu hur det ser ut i Audacity. Först och främst så behöver vi sätta vår mikrofon. Vi behöver välja till Audacity vilken det är. Och det är rätt här hos mig. Så då trycker du på ställ in ljud och inspelningsenhet och då kan du välja mikrofon. Nummer två, vi behöver lyssna på Audacity behöver lyssna på din mikrofon så att du får se vilka nivåer den använder. Och då klickar du på den här mikrofonikonen och sen starta medhörning. Det är alltså någonting man kan göra innan man ens börjar spela in. Och då ser vi här att vi har en grön stapel här på en väldigt konstig skala som går från, det står minus 54, som går den uppåt, alltså bakvänt, ända upp till 0. Och det här är en omvänd decibelskala. Och för att hitta rätt nivå, om jag ska ta det väldigt förenklat, så vill man att den här stapeln ska springa upp till någonstans mellan det här området, minus 12 till minus 6, ungefär här någonstans. Det är jättebra. Det beror lite på vad det är till, men helt förenklat kan man säga att om du prickar in så att den här gröna stapeln går upp för det mesta här emellan, inte över, men dock under, eftersom det är många ord som man pratar i mycket lägre volym. Så jag kan justera min inspelningsnivå genom att flytta den här. Och flyttar den alldeles för lågt, ja men då kommer den liksom orkar den inte upp. Så då kommer den bara upp till minus 30, vilket är nästan ohörbart faktiskt. Så att flytta den här inspelningsnivån så att du får en stapel som rör sig in här mellan, men inte över minus 6. Det ser jag nu när jag pratar att den rör sig över. Så att den kommer in över här. Då behöver jag sänka den här lite grann. Nu ser det rätt så bra ut. Lite över, men det är vissa ord kan sänka lite till. Någonstans där. Sen kan vi stänga av medhörningen genom att klicka på mikrofonen igen. Sen kan vi faktiskt testa att göra en testinspelning genom att trycka på record eller spela in. Och när jag pratar nu så ser man att det blir väldigt tydliga sådana här vågformer. De är alltså tydliga gentemot när jag inte pratar, när jag är tyst. Och ni kanske observerade en sak när jag just var tyst. Att den här gröna stapeln ändå verkar röra på sig. Ja, men det beror på att det finns brus runt om oss hela tiden. Alltså det finns oljud som mikrofonen plockar upp. Och även om man skulle vara ett helt tyst, tyst rum så är det ändå så att mikrofoner använder ju elektricitet i någon form som gör att det också kan alstra andra liksom oljud som ändå kommer med. Så det finns alltid en viss form av brus och oljud i en inspelning. Det kan man ju göra någonting åt efter en inspelning. Men det viktigaste du ska tänka på, det är att du har en bra nivå här. Så att du får väldigt tydliga vågformer under din inspelning. Brus och en mer exakt nivå på din inspelning, det är en annan film. Men lycka till med detta!